oss lite. Vi la till utanför Djurgården och tog med oss lite takeaway för att käka middag här. Och som ni såg innan, jag var förbi gymmet en snabbis och körde ett litet löppass. Korta intervaller 90-30, det var mest. Jag ska ju ta det lugnt i veckan, men det där passar lite inte, så jag vill mest hålla igång löpningen inför eftervätten. För när jag ska kliva på order då, tänkte det var bra istället för att vila helt från löpningen den här veckan, få det där passet. Det tror jag har gått senare. Så ganska effektivt pass på löpandet. Faktiskt skönt att vara tillbaka på gymmet, det var riktigt länge sedan jag var där. Och bara köra på sådana korta intervaller är som sagt effektiv träning. Nu ska vi käka lite Kaden Curry. Lite sallad och eller jag för sig frikadeller, vad heter det? Ja, någon plant beef. Så, men i alla fall, nu tar vi solen här och käka middag. Eller för kvällskaffe. Men det värsta är nu, solen är fast på väg ner. Vi har inte varit här allt för länge och den går riktigt snabbt neråt där borta. Kommer bli kallt när den dimper ner. Så kanske rulla bort mot Djurgårdskanalen och cruisa den vägen tillbaka. Så får man köra lite snabbt ut mot Fjäderholmarna och inåt. Klockan är inte så mycket, men det är nästan mörkt nu. Men fan vad härligt att vara ute med båten igen. Det ser lika lugnt som vanligt här. Det blir så mycket cykling så jag har knappt hunnit åka båt känns som. Och framförallt när vi har varit på landet där, så blir det inte att vi använder båt från stan här så mycket. Så nu, bra att passa på sådana här höstkvällar dra ut så här. Och som sagt, nu i augusti har det inte varit så bra väder. Så inte därav har det inte heller blivit, men får klämma in några sköna höstar med båten. Det är de som är nästan mest magiska, lite som vårdagarna. Nu ska vi ner kapellet, checka ut och rulla hemåt. Skön vinkel, snett ner bak. Men jag är ute och rullar på Djurgården. Så bara två lugnare varv här, lyfter benen. Skönt att hålla igång i helgen. Jag har gjort några tempohöjningar bara för att väcka liv lite så inte tappa trycket. Säg mig hur det funkar. Men skön dag, eller morgon ska man säga. Ska jag höja upp här igen snart. Också köra mikra morgonkaffet för att få en liten kopp när man kommer hem. Det är ändå bra. Inte bästa kvaliteten, men fasen. Ja, men ändå rätt härligt. Bara göra en sån här runda. Det blev typ en timme, 2,5 mil. Bara myser runt Djurgården. Det blir lite, jag tryckte inte på alls. Det var några få partier bara för att benen inte ska slacka till. Men ganska härligt kunde jag göra en sån här runda också. Nu är det ju för att återhämta sig, men det är bara en timmes runda. Men det där, jag vet att det är många som rullar runt Djurgården och ja, men, kör ganska bra tempogrejer där. Det är lite kul, man kan köra lite intervaller, så det ska jag göra framåt. Kanske inte nu höst, men det blir nästa sommar.
Så det var väl sista träningsrundan här i Stockholm. Sen rullar vi lite mottal på fredag, så vet jag att vi kommer filma lite med min klassiker och bara rulla ur bena där. Så nu ska man ju vara redo, vilket jag tror jag är. Fan, man kollar tillbaka på Strava-appen. Från maj när jag hämtade ut cykeln så har jag tycker ändå jag gjort jobbet. Jag har gjort 393 mil, 41 000 fallhöjd, 138 timmar träning har blivit på sadeln. Och mycket av det här tycker jag relativt mycket har jag gjort själv, för det är under semestermånaderna. Så med det sagt känner jag mig ändå lite stolt att jag har gjort jobbet. Sen får vi se vad det jobbet tar mig någonstans, ifall det kan fixa att jag klarar 8 timmar. Något jag önskar, ifall jag skulle tänka lite innan, det ska vara kul att se hur jag känner efter. Som sagt, jag cyklar mycket själv. Jag cyklar en del kortare intensiva med gäng där man mer ligger och kör tempokörning och vart det jävligt jobbigt. Men jag hade önskat att man fått mer körning i en stor klunga liknande den träning och speed man kommer ha på Vättern. För det har jag märkt när man kört med lite gäng nu på slutet. Det blir en annan intensitet i körningen och det blir jobbigt. Men sen har också den här perioden när du får vila av och sen köra. Vila av och köra. Och det blir en annan typ av ansträngning tycker jag än när jag har varit ute och kört själv. När man ligger konstant på och trycker. Och då tycker jag inte jag har kommit upp i den intensiteten som det blir som när man kör i de hastigheterna. Utan mer i det här mellanlandet och smågnetandet. Jag hoppas att det har byggt en uthållighet över det hela. Men det är väl något jag bara känner nu i efterhand. Det hade jag gjort annorlunda. Men det är svårt eftersom det är semestertider. De flesta var borta och man själv var borta på andra grejer. Men timmarna, mängden, tror jag ändå lagt ner. Och det tycker jag ändå lite stolt över. Men om jag ska vara lite ärlig, någonting som ändå skrämmer mig lite, och det jag känt nu på slutet, är att jag legat lite på gränsen i träningsmängd, att vad jag har klarat av. För framförallt den här utmattningen som kommer vid stor träningsdos för mig, och även kommer komma på racet, den påminner mig jäkligt lite. Den är jäkligt lik den känsla jag hade när jag blev utbränd när jag slutade tävla i världscupen. Och den utmattningen man hade då i perioder, och den där har skrämt mig lite nu, att jag ligger lite för nära gränsen på att kanske pusha mig att bli några steg tillbaka. Även fast jag blir starkare, mer vältränad, så den där utmattningen som kommer på de här långa passen, vilket inte är konstigt, men den påminner väldigt, och det gör mig lite så här nervös hela tiden, alltid så här, var det där för mycket eller det är svårt att känna av. Det är inte konstigt att bli trött när man cyklar 5-6 timmar och framförallt 8 timmar, men den här känslan är lite liknande den symptomen man hade. Det är ingen skön känsla, så därför har det varit ett jävla vågspel att veta hur mycket du ska trycka på och klarar. Så det ska vara lite skönt efter det här att dra ner på mängden timmar och fokusera på lite mindre mängd för att känna sig konstant lite fräschare i kroppen. Men nog pratat, nu är det lite andra grejer som dyker upp. Några möten senare i dagen och sen ska jag faktiskt iväg och provköra en båt. Jag kommer inte filma det. Det är mer en båt, jag tycker det ser lite spännande ut och man har alltid ögonen öppna på möjligheter, men mest för att jag bara tycker det är så jävla kul med båt och dra ut och kolla, det är sånt man gör lite då och då. Så det ska jag göra, och sen är det båtmässan i morgon eftermiddag börjar. Där hoppas jag kunna dra och kolla, då kanske man kan filma lite båtar allmänt, bara visa den, men det kan vi se där. Ja, tack för nu. Ja, ni såg, jag sprättade ett paket, men det var igår kväll och det var lite mörkt, så jag väntade tills idag så man har lite ljus. Pock fick en leverans. Jag har köpt lite mycket av La Chemise-kläderna, vilket jag tycker är en härlig cykelbutik i stan. Så jag kört lite blandat med Pock. Och nu beställde jag lite, fick jag hem lite Pock-grejer. Inget kommer använda på Vättern, men lite blandat. Nya bibs, men det här är nice. Ett par långa, lite vadderade för höstcykling. Och det var inte den här jag skulle säga som var riktiga ocket. Men den här är nice, snygg. Den här var fin. Fin blå. Men det var den här som jag var lite stressad att den skulle komma. Nu ser dock vädret bra ut, så det kanske inte är så väl behövligt. Men en regnjacka, jag har inte haft en regnjacka hittills. Så det hade varit skönt att ha ifall det skulle komma där nere. Så även den är jävligt fin. Måste testa nya handskar. Kanske köra orange, bara så man känner sig fräsch. Bryter av lite i färg. Lite sugen på de här också. Det är ett par... Det är samma om jag cyklar med. Men jag tror den här linsen blir lite och bara kör helt svart. Och den här linsen kommer passa bra för lite ljusare. Ja, de här blir det.
Men nu ska jag ner till båtmässan. Jag sa att jag kanske skulle visa några klipp där. Men för att jag ska hinna få upp det här innan jag drar ner till Motala, så blir jag tvungen att avbryta här, släng in det här på datorn, försöka ladda upp det innan jag drar ner där. För sen är det tjock schema, jag ska packa och drar tid imorgon bitti. Så ja, håll tummarna. Så ses vi efter helgen, så hoppas jag kunna få filmat någonting där nerifrån och inte varit helt trött, så man får med sig några minnen därifrån. Men i alla fall, håll tummarna, ses nästa vecka.